Ja, men ring och säg det, så går vi dit då. Ja, vi går dit. Så går vi dit och hämtar. Ja, för det är ju insläpp på biljetter, så får han parkera någonstans. Ja, ja, sen får han ta vägen vart man vill. Ring till honom och säg det, så går vi dit då. Mm. Här är direktören. Vi är ju... Är det direktör Montell själv? Det är direktör Montell själv som inspekterar sitt lok. Konstruktören. Vad bra. Och ägaren utav loket. Ja. Tack. Det var besvärligt, min herre. Ska jag ta tag i dig eller? Ska ni ska kliva av sen också där nere eller? Ja. Vi får trava lite snut sen då. Men vi får trava. Men som sagt var, spela med er, ser förvånad ut, men ni behöver inte prata. Nej, vi kommer att berätta om loket lite senare. Ja, jag gör gärna det. Men nu så, för de kommer att bli, de ska jag komma ut. Men hoppas att det är de som släpper av oss. Jag måste ju också hoppa med någonstans. Men det är fler som ska med här. Ja, jag tänkte att jag åker inte samma kupé som dem. Då verkar ju lite, då har vi ju redan hunnit ut och prata, tänkte jag. Du går smidigare än jag. Det är så när man är ung och...